Vuestra presencia en este meeting y mi presencia en esta tribuna debe mostrar claramente a esos cabrones de la burguesía y del gobierno que la CNT y la FAI son fuerzas que aumentan con la represión y son más solidarias en la adversidad. Franquistas, nos han tomado de las prisiones. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av anarkism.info podcast. Idag är det jag, Svartkatt och Luttra som kommer köra en liten intervju med några kamrater från ett projekt som heter Solidaria, som vi ska få höra mer om vad det är för någonting. Och utan att säga så mycket mer så kan vi väl direkt bolla frågan till kamraterna. Vilka är ni och vad, lite kort, vad är Solidaria för någonting? Hej! Hej. Ja, vi är två personer. Vi bor i Stockholm och vi är en del av en grupp med personer som tycker att det saknas mötesplatser för politiskt engagerade människor och personer som vill hitta någonstans att vila och träffas just i Stockholm. Så vi är... Ja, vi har funnits ungefär ett år nu och har pratat om vad för slags socialt center vi vill se som vi skulle vilja vara med och starta. Precis, för vi är då en del av arbetsgruppen för Solidaria Socialt Center, eller Socialt Center Solidaria. Okej, vad för typer av aktiviteter skulle ni vilja ha där, eller vad har ni tänkt er? Vi tänker, precis som min kamrat sa, att det saknas autonoma platser eller mötesplatser för personer som är politiskt engagerade. Så vi tänker väl att mycket av det som kommer ske i den här lokalen kommer vara, men kanske möten mellan olika grupper. Det kan vara lite allt möjligt egentligen. Det behöver inte vara renodlad politik, om man säger så, utan det kan också vara icke-kommersiella kafén, queer-kafén, det kan vara bokcirklar och det kan helt enkelt också bara vara att man hänger där och återhämtar sig. Vi tycker att det inte riktigt finns någon plats där man både kan få sina basala behov tillgodosedda och samtidigt kunna liksom göra någonting politiskt också. Så vi vill väl att de två världarna möts på den här platsen. Mm, ja, det låter riktigt bra tycker jag. Vi kan väl kanske fråga lite om hur långt har ni kommit så att säga? Ni sa någonting om att arbetsgruppen eller så har funnits i något år. Finns det en lokal eller vad är det som händer just nu? Liksom? Vart är ni i processen för det här? Vi har ju... Ja, funnits i ett år ungefär, och då hittills har vi liksom pratat om vad det är för sorts lokal eller hus som vi tycker passar och var den ska befinna sig och var den inte ska finnas liksom. Och så har vi olika insamlingsevenemang, typ pubkvällar, loppis, folkkök, ja, olika fester och så. Och vi tittar hela tiden efter olika lokaler nu som passar. Precis, vi vill ju gärna ha en lokal som är stor, har vi kommit fram till. Vi har kollat på väldigt mycket lokaler under det här året och sett lite vad vi tänker skulle kunna passa för den här verksamheten och vad som inte skulle passa. Och det bästa vore ju att ha en så pass stor plats att man kan göra flera saker samtidigt där och att man kan, vad ska man säga, husera väldigt många personer samtidigt utan att det blir problematiskt och så. En diskussion som vi hade i början var ju ifall vi skulle ockupera något hus eller så. Och det var, alltså, ja,
det var några som var pepp på det, men det är ju ganska svårt just kanske i Stockholm eller i Sverige överlag att göra det just nu. Precis. Så det har vi lite övergivit, just den tanken för nu, och letar efter en plats att hyra. Precis, och det är därför vi anordnar lite grejer just nu för att samla in pengar och olika typ av folkkök och stödkvällar. Och så har vi även börjat med filmvisningar på Bio Bristol i Sundbyberg. Lite sådana grejer håller vi på med just nu. Vi har hittat en lokal som vi är väldigt intresserade av. Men som de flesta kanske vet så är ju allt dyrt i Stockholm. Och vi vill ju gärna... Vi vill ju inte att all typ av verksamhet som sker i lokalen är för att samla in pengar för hyran. Så vi vill gärna ha det, ja men, någon form av buffer. Eller buffert, eller vad det heter. Innan vi faktiskt skriver på något kontrakt. Och det kanske också är intressant att veta att poängen med vår arbetsgrupp, det är bara att skapa förutsättningar för det här sociala centret att existera. Men sen när det väl existerar och börjar kunna fungera relativt självorganiserat eller organiskt, då är poängen att vi inte kommer styra över den här platsen, utan att det är alla deltagare som använder sig av centret som då fattar beslut rörande lokalen vid något form av månadsmöte liksom, eller månadsvis möte. Vissa grejer ska man ju kanske inte kunna förändra. Typ, det är viktigt för oss att det är en struktur som existerar utanför staten. Det ska vara oberoende av staten, helt enkelt. Vi hade en fråga om hur ni tänkte om att hyra kontra skåta liksom, ett hus. Vill ni gå in på det lite mer? Typ, eller hur det kommer sig att ni övergav just den idén? Är det för att ni anser då att vi är för få för att kunna göra det? Eller att det inte finns någon lokal för att göra det? Eller... Att ockupera, tänker du? Ja, hur kom ni fram till det? Jag tycker det är en jättebra sak att prata om. Jag tror att det finns... Det är inte en brist på lokaler att ockupera. Det är bara att det är, ja, vi är för få, samtidigt som det är ett så här, någon sorts brist på ja, liksom engagemang kanske till och med på det. Alltså, jag menar, man kan ju vara 500 pers, men om det inte finns tillräckligt mycket engagemang så går det väl ändå inte i slutändan. Så tar det slut efter... någon vecka eller så. På grund av repressionen och så. Men tror ni att man skulle kunna typ ha någon internt eller kampanj. Alltså för att genomföra till exempel. Om man har den tanken om att ockupera. Kan man lägga fram någon plan bakom det. Att vi vill samla folk och människor till det här. Och för det här ändamålet. Bara för att ha försökt och prova och se om det är genomförbart. Även om det kanske bara skulle hålla i några veckor eller bara några dagar, skulle det vara en bra erfarenhet att ha med sig. Men det känns som att det har liksom gjort tidigare i någon vecka liksom, och att att det bara blir den typen av grej då. Att det blir som en tillfällig grej. Och det känns som att det kräver väldigt mycket. Alltså att det kräver väldigt mycket att man måste vara på plats hela tiden då. Och skydda den här platsen från repressionen. Eller det kommer ju ändå. Men det är ju en bra idé att liksom organisera folk till just det typen av initiativ. Men det var intressant att höra ändå. Jag tänkte... Kanske inte helt släppa ämnet, men för jag tycker det är lite intressant. I vårt senaste avsnitt så hade vi en intervju om en antifascistisk mobilisering i Italien. Och vi kom in på det lite i förbifarten, men det är alltid fascinerande att höra om de liksom sociala
centren som finns i Italien, och förutsättningarna är ju såklart olika. Jag tänkte bara, tror ni att det mer beror på att repressionen är annorlunda, eller att det inte finns samma tradition och kultur och intresse för långvariga liksom ockupationer? Eller är det både och i Sverige som gör att liksom, det låter rimligt att försöka hyra en lokal helt enkelt? Jag tänker att det finns ju inte samma sorts rörelse här som där. Det är inte samma engagemang, inte samma... Alltså idéerna är väl liknande, men själva styrkan i rörelsen är ju, skiljer sig jättemycket. Det känns nästan som att det inte upplevs lika, hur ska man översätta urgent? Alltså jag vill inte kalla det akut, men det känns inte, det är nästan som att det inte känns lika nödvändigt här att engagera sig på samma sätt som man gör det i många andra länder. Där det är väl, där det är en sån kultur nästan. Alltså jag tänker bara på, nu är det lite off topic, men så här, att pensionsåldern bara höjdes här till 70 för personer under 30 år. Och ingen märkte av det ens. Medans i Frankrike försökte de öka det till 64 år för typ någon vecka sedan. Och de vände upp och ner på Paris. Alltså jag vet inte. Det känns nästan som att folk tar saker lite för givet här. Och att man väldigt länge har förlitat sig på typ statens resurser och sett det som en, liksom en välmenande kraft i Sverige. Ja, precis. Det finns också lite grann av att det känns som att i vissa länder, kanske Italien då, som det specifika exemplet, där överger ju staten ibland vissa saker lite strategiskt, känns som. Medan i länder som Sverige så är så här välfärdsstaten lite besatt av kontroll, och här kan repressionen också bli snabbare, och det är ett sånt ansiktstapp om det skulle vara en så här långvarig ockupation någonstans liksom. Precis. Segue in till en lite annan fråga då. När ni har skissat på det här, har ni haft några inspirationskällor i Sverige eller internationellt liksom vad det gäller om sociala center eller kanske liknande strukturer som ni tyckte att det här vore jäkligt nice att i någon mån inspireras av? Alltså i början så intervjuade vi faktiskt personer från olika sociala center i Sverige, alltså som inte längre existerade. Det var någon som fanns i Malmö. Nu kommer inte jag ihåg vad den heter. Eller vad den hette. Den finns ju inte längre. Den heter ju Kontra... Vad heter den? Kontrapunkt heter det, va? Ja, Kontrapunkt. Precis, vi träffade en person som hade varit aktiv där. Som berättade lite om liksom, vad var bra, vad var inte bra. Vad borde man se upp för? Vad kan vara bra att tänka på? Pratade lite med dem. Sen har några av oss varit i Berlin också. Träffat folk från sociala center där. Sen finns det ju massa autonoma bokcaféer här i Sverige. Som också är intressanta. Alltså typ Amalthea. Det är väl inte bara ett bokcafé, men liksom ett space också. Ja, vi kommer vidare lite till det. Att liksom, vad kan ni erbjuda som inte går att få redan till exempel på 44an eller Cyklopen och Nattsvart? Vad kommer liksom skilja ert sociala center till det som redan finns i Stockholm? Först och främst så är det väl att vi ska försöka hitta en plats typ Västerort. Istället för nu till exempel Nattsvart och Cyklopen är ju i Högdalen i södra Stockholm. Och Café 44 är liksom på väldigt central plats. Så vi letar efter lokal på lite annorlunda platser. Ja, det är väl det huvudsakliga. Sen så vill vi ha en... Ja, vad ska vi säga? Vi vill att platsen ska vara anarkistisk och... Eller utomparlamentärt vänster liksom. Ja, det jag tänker skiljer sig framförallt. Alltså... Stockholm är ju en väldigt segregerad stad och det är även rörelsen. Flera av oss är engagerade i, eller aktiva i, nätverket Ingen Människa är Illegal. Och där vi jobbar ganska mycket,
mycket med, alltså under senare tid, med just självorganisering av personer som befinner sig i väldigt utsatta livssituationer. Så det vi vill är ju att det här blir en plats där man fokuserar inte bara på att olika politiska grupper har liksom möten där, utan det är också en plats för självorganisering, för grannskapsorganisering, en plats där alla de här olika delarna möts. Där vi tänker att det är väldigt viktigt att skapa goda relationer i området vi befinner oss i. Och ja, men som sagt att, det, att de basala behoven kan bli tillgodosedda där. Att det alltid finns mat i kylen. Att man kan praktisera ömsesidig hjälp och så. Men framförallt att vi tänker att allt inte bara ska befinna sig söder om Stockholm. Utan det behöver finnas på flera platser i Stockholm också. Vi var inne lite på det här med rörelser utomlands och i Sverige, och att vår rörelse då kanske inte är tillräckligt stor, eller att det inte finns tillräckligt med engagemang för att ockupera en lokal eller hus och så vidare för att driva ett socialt center. Men anser ni att rörelsen är tillräckligt stor i sig för att kunna driva ett sånt här center baserat på det vi har idag i Stockholm? Jag vet inte. Alltså jag tycker att det här är ju lite som ett experiment. Och vi känner på nu hur det kommer gå. Det är svårt att säga hur det kommer gå nu. Och det är ju inte enbart för typ den anarkistiska rörelsen. Utan det här centret ska vara till också för grannskapet i det området. Att liksom själv organisera sig på. Ja, men jag tänker att många som kanske egentligen är en del av rörelsen inte ser sig själva som en del av rörelsen. Men de gör i princip samma saker. Och jag tänker att genom att skapa relationer, alltså med varandra och mellan olika grupper, oavsett hur de definierar sig, så blir det väl viktigt vad det är de gör i praktiken. Och genom att skapa relationer så kan man också, ja, men se att man har ett gemensamt mål. Och då kanske rörelsen börjar kännas som att den omfattar flera personer än vad det ser som att det görs nu. Mm. Nej, men jag tycker det är intressant. Och det är alltid det här liksom, det finns väl alltid en risk och en potentiell vinst där liksom, just med att ja, det kan gå till en del arbetet att skapa de här mötesplatserna, men utan mötesplatser så är det svårt att se sig själv och skapa rörelse och de sociala relationerna också. Så det är, jag tycker personligen det är jätteviktigt med mötesplatser, för jag tycker det här är superbra och intressant. Vad tänkte jag fråga här då? Om man säger så här, det blåser höger vindar, fascistiska liksom strömningar och allt möjligt skit i samhället just nu. Har ni några liksom spaningar på vad ni tror kommer vara viktigt framöver så här politiskt, och hur ett sånt ställe som Solidaria skulle kunna passa in i det? Vad skulle det sociala centret kunna liksom bistå med och göra i de frågorna då som eventuellt kommer vara viktiga framöver? Jag tänker mig att om personer som lever i det här området där vi vill skapa Solidaria, ja, vill protestera mot olika saker och behöver någonstans att liksom, ja, någon varm plats att vara på för att liksom ha massmöten eller vad det nu kan vara, så passar ju det väldigt bra med Solidaria. Det är ju liksom en del av det. Att närområdet kan liksom ha som ett litet, en samlingsplats för att prata om vad man vill med sitt samhälle. Mm. Och jag tänker när, alltså en grej som jag egentligen tänkte på när ni frågade om varför ockuperar vi inte en plats, eller liksom vad är det som inte finns, eller vad är det som brister som gör att vi inte kan göra det? Och jag tänker på typ att det känns som att man inte till 100% litar på varandra heller. Eller förlitar sig på varandra. Man vill inte vara beroende av varandra. För det känns ibland som att man liksom kan bli lämnad
i skiten. Och speciellt när det finns liksom fascister där ute som arbetar väldigt, väldigt hårt med att hänga ut folk. Och ja, men, och när, när, det, och när polisen också blir intresserad av sådana här verksamheter, så blir det väl väldigt viktigt att man alltså skapar relationer, att man ser att folk ställer upp för varandra, att folk gör saker tillsammans, snarare än att man står där ensam och behöver skydda någonting och blir sen ensam i att liksom stå emot repression. Tror ni inte att, att det går att organisera en ockupation? Med, det finns ju organiserade ockupationer där man liksom har scheman för när man ockuperar, vilka som gör det, och då är man ju i princip aldrig ensam heller. Tror ni att det skulle vara kanske någonting som vi behöver för att stärka vår rörelse och varandra och relationerna till varandra? Och även om konsekvensen av det blir att det inte blir som man har tänkt sig, så kanske det har väckt någon slags uppmärksamhet i samhället vad man gör och varför man gör det. Tror du att det kan finnas någon vinst i det i sig? Jag tror det. Jag tror att varje ockupation liksom leder till nya kopplingar mellan människor. Mellan liksom människor som är direkt engagerade i själva ockupationen och de som är i närheten som blir intresserade av det som händer. Jag tror att det sker mycket så här relationsbyggande vid ockupationer. Men jag tror inte alltså att det är att de här två behöver stå emot varandra, utan det är, båda två kan behövas. Och jag tror att just den, alltså i den här tiden som vi lever i nu, inte passar superbra med ockupation. Men det kan mycket väl bli aktuellt liksom snart på grund av hur ekonomin ser ut och så. Folk kanske börjar få nog av strikta levnadsvillkor. Liksom. Jag tänker också, ni sa ändå att det här sociala centret Solidari också förespråkar anarkism och att det är till för anarkister och den utomparlamentariska vänstern, som jag förstod det. Men också för närområdet där det ska finnas. Och vad kommer den stora skillnaden vara till exempel mellan att det bara blir en typ av föreningslokal eller liksom där folk kommer och bara vill föra sina egna intressen? Kommer ni också se till att man kanske utbildar eller praktiserar eller förebildar kanske framförallt anarkism, alltså i närområdet? Ja, det är en av tankarna. Att vi ska försöka ha utbildning och försöka sprida mycket propaganda. Prata om samhället och anarkistiska idéer. Revolutionära idéer. Och vi vill hålla samlande möten, kanske månadsvis. Och ta beslut gemensamt. Och då förutsätter vi att det ska vara anarkistiska möten liksom. Mm, jag tror det finns liksom, det finns en balansgång där, och jag tror att det går att absolut hamna rätt i den. För jag gillar ju verkligen om man är explicit med, alltså, med att saker är anarkistiska. Men man kan göra det på ett sätt som möter människor istället för att alienera människor. För det finns också ibland uppleva en, på vissa ställen, en rädsla att ens ta i begreppet. Och hur ska då någon någonsin förknippa typ anarkism med någonting positivt om man liksom himlar med vad det är för någonting? Utan det är väl bättre att vara öppen, men säga också vi är här, vi vill tillsammans med andra lösa olika problem, kolla på de här sätten vi skulle kunna lösa problemen på tillsammans kanske. Och det är, vi kallar anarkism. Mm. Tänkte på, nu är det här ju för sig en anarkistisk podcast och det här är väl lite givet, men jag tänkte bara om ni har någonting att tillägga på. Ni nämnde förut att en av de viktiga sakerna var att det skulle, liksom, skulle på något sätt stå fritt från staten, så att säga. Hur tänker ni kring det, och vad kan ni konkretisera med? Vad menar ni att det ska vara det, och vilka fallgropar finns det liksom, i liknande verksamheter om man på något sätt blir beroende av staten eller liksom underordnad? Vi måste ju alla leva inom staten Sverige i det här fallet, men vad finns det för liksom, fallgropar, och på vilka sätt kan man se till att inte hamna i dem, så att säga? Alltså, vi kan ju se nu när den nya regeringen liksom stryper
fler och fler bidrag eller resurser till föreningsverksamheter, så står ju vi utanför det, så påverkas ju inte vi. Och för oss är det ju viktigt att de som själva organiserar på den här mötesplatsen, att de här personerna står helt och hållet och utanför staten. De får inte någon hjälp, de ses inte som medborgare. Alltså då är det ju alltså per automatik en verksamhet som pågår där, som inte faller inom statens ramar eller liksom villkor. Så vi söker ju inte bidrag, vi hyr ju inte av Stockholms stad, vi alltså lite sådana konkreta grejer som gör att vi skyddas från påverkan av regeringen rent direkt. Men får driva det här centret som jag ändå upplever som att det kommer vara ganska stort. Yeah. Vilka är det som kommer vara med och driva det här? Hur många är ni i er grupp? Kommer det bara vara er grupp eller kommer det vara utomstående personer också? Kommer det vara andra grupperingar för rörelsen som kan vara med och liksom hjälpa till med det här? Eller? Just nu är vi en grupp på ungefär 8 tror jag, som är liksom, träffas veckovis och pratar om hur vi ska samla in pengar och så. Men sen så har vi ju människor runt omkring som kommer och hjälper till på olika evenemang. Ja, och vi blir fler och fler hela tiden. Det finns folk som är intresserade av att engagera sig. Men ja, det är liksom, så länge som vi inte hyr en plats så är det liksom lite, ja, man behöver inte engagera sig just nu kanske då. Utan man kan påbörja olika initiativ när vi väl har en plats. Men vi är alltså ingen styrgrupp på det sättet. Det är väl självklart att vi fattar beslut just nu, för att det är ju vi som samlar in pengar och strävar efter någonting. Vi har ju ett mål så. Men det vi gör, det är ju att vi skapar principer som sen inte ska gå att förändra. Det kommer inte vara jättehårt definierade och liksom 1000 styckna principer, men några viktiga. Så till exempel att det är en struktur utanför staten eller parallellt med staten. Det är autonomt och så vidare. Att man tar ansvar för det som sker inom verksamheten om någon blir utsatt för någonting och så vidare. Men vi kommer ju inte vara som någon form av styrelse eller styrande grupp på det sättet, utan vi blir ju bara en del av hela gruppen som då deltar. Och om det är bara vi som deltar i en månad, ja, men då är det vi som kommer på det mötet och fattar beslut. Och om vi helt plötsligt blir 50 pers som vill dyka upp på mötet nästa månad, ja, men då är det 50 pers som fattar beslut om saker som ligger inom snar framtid för spacet. Men sen är det ju, ja, självklart, det är ju någon av oss som står på det här kontraktet sen och det här ekonomiska. Så det kan ju absolut finnas ett syfte med att ha någon form av liksom akutgrupp eller någon ekonomigrupp. Men det är inte att den gruppen har mer makt än andra deltagare i verksamheten. Sen har vi ju några så här grundidéer eller grundvärderingar som vi tycker att olika initiativ ska följa. De ska vara anti-staten, anti-auktoritära. Ja, det ska inte vara någon rasism, ingen sexism, ingen homofobi, sådana saker. En sak, vi har varit inne på det här lite grann, men hur snart hoppas ni att det finns en fysisk lokal? Pratar vi liksom om månad eller några månader, eller typ lite längre plan framåt, eller beror lite på när ni liksom får tag på rätt ställe kanske? Det är väl några få månader hoppas vi på. Alltså, vi är intresserade av en plats. Det hänger lite på just våra bidrag. Så alltså, vi har ju till exempel en fire fund ute just nu
som går att hitta på vår Instagram, Solidaria Center. Men typ sådana grejer, alltså det blir väldigt viktigt att vi i alla fall har 5 månaders hyra. Och då har vi nästan. Så vi är ändå på god väg, om man säger så. Jag skulle säga att det är inom snar framtid. Mm, just det, och sådana länkar kommer vi ju lägga in i avsnittet såklart, vart man kan hitta det. Och då kan vi lika gärna fråga också då, på vilka sätt kan man som utomstående stödja just nu? Och vart kan man hitta mer info liksom och engagera sig på distans eller mer konkret? En enkel sak är att gå in på Firefund och lägga in ett litet bidrag i vår kampanj. Vi har ett mål på 22 000 kronor ungefär och vi har gått över hälften av målet nu. Nu ligger vi på 65%, så vi närmar oss det målet. Sen kan man komma på olika evenemang, bara hänga, prata med oss, sprida ordet och ge förslag på olika event som kan samla in pengar i projektet. Precis, alltså, jag kommer inte ihåg om jag nämnde det tidigare, men vi har ju filmvisningar också. Och då kan man också föreslå filmer som man tycker att vi kan visa på bio och som man är intresserad av. Man kan vara med och engagera de här sakerna också om man vill det. Det går ju jättebra. Har ni funderat på någon sån här? För om jag förstår rätt, Firefunden, det är liksom ni samlar in en summa för att ha den här marginalen. Liksom, vad var det, 5 månaders hyra? Har ni funderat på någon sån här typ stödmedlemskapsvariant liksom, som en Patreon liksom, fast så att folk kontinuerligt kan typ vara med och stötta ekonomiskt till exempel? Ja, vi har tänkt på det. Men vi har inte kommit överens på den frågan. Vissa tycker inte att man ska ha något form av medlemskap och så tycker att man kanske kan ha det. Men jag fattar att det att ha medlemskap och att liksom donera månadsvis inte riktigt är samma sak. Mm. Eller alltså medlemskapsavgift och donation är inte samma sak. Men vi tänker kanske att när platsen existerar så skulle det bli mer aktuellt för folk, alltså privatpersoner, att vilja donera månadsvis. Mm. Och Firefunden kommer vi länka till. Är det där eller någon annanstans man hittar info om de här evenemangen som händer? Det är på vår Instagram främst skulle jag säga. Många av våra event tar plats på Café 44, så där kan man ju också se. Men annars är det vår Instagram som man får se det mesta. Vi brukar publicera eller göra ett inlägg när det är någonting vi ska visa eller göra. Mm. Eftersom ni ändå har lite event och sånt, så förstår du som att det ändå är ganska många i rörelsen som förstår att Solidaria finns och att det är ett center på gång och så vidare. Men känner ni att ni har fått så stöd av rörelsen, att folk är intresserade av det här och peppade, eller vad förväntar ni er av rörelsen? Mm, ja, vi får frågor från folk hur det går, om vi hittar några bra lokaler och hur det går med insamlingen av pengar också. Så det finns ett ganska stort intresse har jag tänkt. Och folk som frågar om vi behöver hjälp på våra stödkvällar. Det sker ju mer och mer. Och folk som liksom hoppar in. Så jag tycker absolut att för att vara ett socialt center som inte existerar än, så är jag positivt överraskad. Men jag tänker att det också handlar om att vi har så här verkligen försökt synas ganska mycket nu, i och med att vi ändå haft regelbundna event och deltagit i Common Resources Assembly. Det var väl där det här initiativet väcktes från första början dessutom. Och det och Common Resources Assembly handlar ju också om att skapa relationer och ömsesidig hjälp. Så ja, nej men det tycker jag ändå. Det kan alltid bli mer och det kommer säkert bli mer, tänker jag också. En sak jag kom på nu, det är en bit av det är ju liksom få ut ordet inom en viss rörelse kanske i de här kanalerna och miljöerna som många befinner sig i. Men ni har ju pratat om att det här
En tanke är ju att försöka vara i närområdet aktiv och engagerad och att folk lokalt ska vara inblandade. Och det här kanske är svårt innan man vet vart man är, men har ni haft några tankar på eller försök till att liksom nå ut till folk utanför en kanske ganska väldefinierad utomparlamentarisk rörelse? Eller har ni funderingar på hur det ska gå till när ni väl har en lokal? Ja, men vi har ganska bra, alltså för just grannskaps organiserade ju ort till ort, en bra organisation som finns på, men de finns ju i Fisksätra, Sundbyberg, Husby och något annat ställe, va. Så de är ju ganska bra på att engagera folk i grannskapen. Jag tänker genom också ge dem möjligheten att använda lokalen, så får man ju automatiskt det där. Och ja, men vi är ju kanske just nu ganska intresserade av nordväst, västerut av stan, eller av Stockholm. Så, och där finns det ju en hel del initiativ redan. Alltså, det finns olika grupper som engagerar sig, som oftast kanske håller till på Folkets hus, men som säkert hade kunnat använda en annan lokal om det fanns, tänker jag. Vi kommer ju sträva efter att vara öppna hela tiden, och att det är många som får ha nyckel som vi hoppas på att lita på. Jag tänkte på det ni säger, för ni sa att ni letar efter lokal i nordvästra Stockholm då, i Västerort liksom. Hur kommer ni profilera er där innan, eller ha någon form av, ja, alltså någon form, inte kanske propaganda, men affischeringar eller typ information? Alltså, hur förankrade är ni med de som bor där? Eller kommer ni skapa relationerna när ni väl är där, eller kommer ni göra något förebyggande för att det ska vara, för att lära känna liksom folket som bor där? Alltså, några av oss är därifrån. Några av, eller många av oss känner folk från de områdena, och sen så, ja, men vi har ju börjat visa filmer på Bio Bristol. Vi har goda relationer till dem som engagerade i Ingen Människa Illegal. Vi också håller vi till på i några lokaler som ligger i Västerort. Så på det sättet så har vi ju liksom redan börjat skapa relationer, eller ha någon form av relation till områdena som vi kollar på. Lite så. Men absolut så kommer vi ju göra mer propaganda och så. Jag tänker att vi ändå kanske förtydligar det eller bena ut det. För nu, ju mer frågor vi har ställt och pratat om där, så slog det mig lite grann att jag behövde känna eller kanske höra från er. Är det här ett socialt center liksom, som grundas och skapas i vår rörelse, som är till för andra personer? Alltså, som är till för personer som bor i det här området? Eller är det också ett socialt center som är till för rörelsen? Eller både och? Jag skulle säga att det är både och. Ja, jag tänker också att det är både och. Alltså, det här, det är liksom ingen så här, nu ska vi rädda människor. Alltså, det är inget sånt initiativ riktigt. Och det kan ju låta så ibland när man bara, nu ska vi starta någonting i områden som inte har lika mycket resurser. Det är inte riktigt det som är tanken. Alltså, jag tror att flera av oss inte riktigt har funnits i den här rörelsen för alltid. Eller kanske inte så lång tid. Och har kunnat, och också pratat med folk som inte riktigt ser sig själva som en del av den. Och vi försöker väl absorbera den typen av information för att förstå liksom, varför känns det som att det är två olika saker. Alltså, när vi strävar efter samma grejer egentligen. Och då tänker vi att, ja, men det här, den här mötesplatsen blir just en mötesplats. Alltså, folk som kommer från lite olika bakgrunder möts och organiserar saker tillsammans. Att det inte blir så himla separerat från varandra när vi egentligen strävar efter samma grejer. Och så är det ju och jättetråkigt och synd att typ sossarna och Vänsterpartiet har varit jätteduktiga på att fånga upp människor.
och liksom lovat staten bryr sig om dem när vi hade kunnat göra det jobbet. När vi egentligen gör det jobbet. Mm. Nu kanske vi har verkligen slut på frågor, eller? ja, nej, men jag tycker att det låter superspännande och jag tycker att det som jag fastnade mest för var att det känns otroligt kul med ett socialt center som också kommer förespråka och förebilda anarkism till alla som vill lyssna på det. Och lära sig det tycker jag verkar superpeppigt, verkligen. Mm. Och att jag tänker också att det är spännande att det är ett nystartat projekt, vilket gör det också kanske att man får se lite vart det hamnar. Att det liksom, vet att jag kallar våra rörelse, att våra rörelse är i rörelse. Och jag tänker att det känns lite som att det här projektet är det också. Att det finns någonting härligt i det också. Mm. Och vi får tacka så mycket att ni har varit här och pratat om det här. Och hoppas att det går riktigt bra. Vi ska försöka sprida ordet, se till så många som möjligt hör och så många som möjligt bidrar till det här, som jag själv tycker verkar jättespännande och jätteviktigt med de här mötesplatserna. Och för att kunna ta nästa steg, så att säga. Så ja, tack ska ni ha för samtalet. Tack för möjligheten. Kul att vi fick vara med. Vuestra presencia en este meeting y mi presencia en esta tribuna.